Den här kursen är avsedd för dig som antingen är med i styrelsen i ledningsgruppen för ett börsnoterat företag, eller där kanske företaget är på väg mot en börsnotering, eller du kanske är på väg in i styrelsen eller ska börja jobba i ett börsnoterat företag. Det som är väsentligt här, det är att informationsgivning är på många sätt ett minerat område. Det är egentligen inte speciellt svårt om man har kartan att ta sig fram. Men om man struntar i det så kan det gå riktigt illa, även om inte avsikten är dålig.